Idag ska vi få lära oss någonting nytt, för det är så att vi har fått massa frågor och jag har i alla fall ingen aning om vad litium och DC-DC, inverter, alltså är det här ord som ni också funderar på? Stanna kvar. Idag har vi landat hos Scanbat uppe i Jönköping. Här ska det redas ut ena och det andra. Vi är inte så tekniska och vi har fått många frågor av er om vår nya bil och just batterier, Victron-prylar och så vidare. Så idag ska vi få rätsida på en hel del frågetecken. Här kommer vi även gå igenom en liten enkel installation, hur det ser ut med Servo GX och litiumbatterier, DC-DC, invertrar och det ena med det tredje. Så det ska bli superkul. Systemet är uppbyggt, ett elektronsystem, runt en hjärna. Och hjärnan är i detta fallet en Servo GX. Man kan säga att allting styrs av den här. Så multiplussen, DC-DC, solcellsregulatorn och shunten som mäter spänning in, ström in och ut. Allting är kopplat till Servo GX. I ert fall så har ni en kombinerad variant så att ni har en skärm. Sån här, en Decrano heter denna. Så det är en sån här GX Touch och en Servo GX kombinerad. Och det är att då har man alltid ett istället då. Och via den här då så kopplar man alla Victron-prylar och bland annat kan man ha wifi och blåtand via denna. Så man kan alltså kontrollera den här på håll då. Så det innebär att ni kan sitta hemma och bilen står 20 mil längre bort och så kan man sätta på och stänga av inverter och så vidare. Man kan styra via en app. Men vi kan ju börja med själva multiplussen då, hur den fungerar. Ni har ju en multipluss 2-3000 heter den. Och det innebär att då har ni 2400 watt kontinuerligt som ni kan ta ur bilen, alltså i ström. Den fungerar som en batteriladdare och en inverter kombinerad. Och i detta fallet så är det prioriteringsrelay, samma sak. Eran bil är ju det är prioriterat så att era uttag i bilen, 230 uttag, går via invertern och via 230. Så det är uppstyckat. Ja, det är det som är. Så att, för att illustrera det ganska enkelt då kan man säga att det här, i detta fallet kör vi en gammal fläkt här. Nu har vi en... det här är uttaget i era bil. Och det här är en värmefläkt. Och nu ser ni att den går ju jättefint. Och den drivs nu av batteriet. Och det ser vi där. Nu drar den 63,8 ampere just nu. Så då har vi alltså runt en timme och 50 minuter som vi kan driva den här fläkten. Men om vi gör så att istället vi kopplar in 230-kabeln i bilen. Så väntar vi en liten stund bara. Och där klickar det till. Nu går 230, alltså från eran kabel, in genom multiplussen vidare till uttagen. Så nu helt plötsligt så ser vi att nu har vi inget uttag längre. Nu har vi en laddning. Nu laddar multiplussen batterierna. Och så står det istället bulk charging. Jajamän. Nu när vi har landström. Ja, precis. Och är det så att vi drar ur kabeln. Drar vi ut 230. Då hoppar den direkt över till inverterdrift. Och då tar den strömmen ifrån batteriet. Och då går vi till solcellsinstallationen. I ert fall så har ni 2 gånger 200 watt Scanbat-paneler. Seriekopplade. Så det innebär att ni har runt 46 till 48 volt på taket när solen skiner som den ska. Från solcellen så går det ner i solcellsregulatorn och i detta fallet så är den 7515. Det är ju den ni har till eran separata panel. Just det. Och det är enkelt uttryck kan man säga så här att de första siffrorna 75 det är volten, alltså spänningen. Och själva 15 det är hur många ampere den klarar av, alltså strömmen.
Så den här kan leverera 15 ampere på 75 volt. Ja, ja. Då har man lärt man någonting nytt idag. Ja, precis. Så, och era, när ni har den lösa externa panelen tror jag var på 220 watt, va? Mm. Stämmer. Ja, och det är vad den här klarar av. Det är 220 watt. Och den kan maximalt leverera 15 ampere. Men spänningen på den är runt 24 volt. Så att det är inom spannet. Men i eran installation på taket så har ni en lite större variant då. Då har ni den här som heter 130. Okej. Därför att det är seriekopplat. Och det innebär att det är ungefär, om man säger 48-50 volt. Det har ni nog. Som bäst då. Och då klarar den ju av det, för det är inom spannet. Och den kan leverera upp till 30 ampere. Och i verkligheten så kanske ni får ut 25-27 ampere ur panelerna vid absolut bäst förhållande. Ja. Ja. Yes. Ja, men så det går ner här i alla fall i solcellsregulatorn. Och den är ju så sen kopplad direkt på batteriet via en shunt. Och shunten mäter ju hur mycket ström som går in och ur batteriet hela tiden. Och det är ju det ni ser där då. Ja, nu är 69% i batteriet, och den som talar om det och som det fyller på med och tar ur batteriet, det är den här smartshunten som heter. Ja, och för att det här ska synas i eran Servo GX så har vi i detta fallet satt en extra VE-direktkabel som går in i den kran. Så ni ser ju till exempel hur mycket sol som ni får in, alltså hur mycket ström som går in hela tiden i ert batteri. I detta fallet är det 0 volt, och det är för att vi är inomhus och det är LED-belysningar. Ja. Yes. Och då kommer vi till DC-DC. I detta fallet så är det ju en Victron DC-DC på 50 ampere. I eran bil så har ni en originalmonterad DC-DC som från Lippert. Shout Lippert. Och den kan leverera upp till 70 ampere. Men hur fungerar en DC-DC då? Jo, den är ju enkelt uttryckt en batteriladdare, ett skiljerelä och en strömbegränsare. I ett. Du vill inte att den ska ladda för mycket DC-DC. Du vill inte det, för att då bränner du generatorn. Och du vill inte att den ska ladda för lite, för då får du ingen laddning i bolidsbatteriet. Mm. När vi startar bilen, eller när ni startar bilen, och så tycker DC-DC det. Nu simulerar vi det här med en extra laddare här bara. Då skickar den en signal till DC-DC, oavsett om det är en Lippert, Shout, eller en Scambat eller en Victron. Och så talar den om att nu har bilen startat. Nu kan jag dra ström från startbatteriet och skicka det vidare till bolidsbatteriet. Och nu har den startat, och då ser vi på skärmen till exempel att i detta fall så laddar den 22 ampere. I en bil som är Euro 6, de flesta i alla fall, så sitter en smart generator. Och den laddar aldrig batteriet helt fullt. Och den styrs ju av startbatteriet. Så det innebär att om vi har till exempel en bil med startbatteri som är bly i 99% av fallen. Och sen har vi ett AGM-batteri, eller vad det nu må vara, i bodelen som det är de flesta husbilarna. Då är det samma spänning. Blybatteriet, startbatteriet, det har en viss spänning runt 12,8 volt, och det är ju samma i bodelsbatteriet. Och det är ju utjämnat. Så när vi startar bilen och så skickar den en signal till ett elektroblock som sitter, en diod i ett elektroblock, då kopplas batterien ihop. Så startbatteriet och bodelsbatteriet är en enhet. Så när generatorn laddar så laddar den startbatteriet och bodelsbatteriet som ett. Men om vi stoppar i ett litiumbatteri, då har vi en högre spänning. Då är det upp till 13,6 volt. Så när bilen startar, det kallas en D-plus-signal, startar in i elektroblocket, kopplar ihop batterierna, och då har vi högre spänning i bolidsbatteriet än vad vi har startbatteriet. Och så jämnas det ut. Då tror generatorn att det är fullt. Aha. Vi behöver inte ladda här. Då stänger den av. Och då får vi någonting som kallas för backström, som är ganska vanligt. Och det innebär att då tar den strömmen den vill ha ur bodelsbatteriet och till exempel driften av kylskåpet och försörjning av startbatteriet. Så går man in i appen och så tittar man på batteriet och ser man minus 20 ampere när man kör bilen. Och därför behöver man en DC-DC. Okej. Okay. Ja. Så som den fungerar, det är att från
startbatteriet så kopplas den här och sen vidare till bodelsbatteriet. Och när bilen är avstängd, alltså motorn är avstängd, då fungerar den här som ett skiljerelä, så det kan inte gå ström bakvägen. Så den är inte ihopkopplad med startbatteriet alls. När vi sen vrider på nyckeln och den här får en signal att den ska starta, då tar den ström ur startbatteriet ganska mycket, då, upp till 50 ampere i det fallet, och skickar vidare till bodelsbatteriet. Då säger generatorn, oj, nu måste vi ladda. Och då skickar den på fullt in i startbatteriet. Okay. Så man lurar egentligen generatorn att ladda mer än den ska då. Okej. Okay. Mm. Yes. Ja, man lär sig något nytt varje dag. I detta fall sitter det ju ett, det här är 280 ampere timmars litiumbatteri. I eran sitter det ett 480 ampere timmars litiumbatteri plus ett 95 AGM och två stycken litium till, eller ett? Ett styck sexpack litium från Detlefs. Ja, precis. Och för att man kan säga generellt sett, om man ska kunna använda det här systemet, att man vill liksom ta ut 2400 watt, och man vill kunna köra en airfryer, man kör en mikrovågsugn, man kör vad det nu må vara som drar till med en hårfön till exempel, då behöver man ha ett batteripack som klarar av det. Alltså det är ju hela basen är hur stor batteribank har jag. Och därifrån får man utgå. Mm. Och det var där vi pratade från början med Mattias om att jag har en hårfön. Ja, det började så. Ja, det började så. Och slutade med massa batterier. Ja. Mattias, jag behöver vara snygg i håret. Vad gör vi? Ja, precis så var det. Vad gör skärmen? Ja, till exempel den här då när vi pratar om invertern, så kan vi sätta på och stänga av den manuellt. Så här, nu är den off. Klickar det till. Yes. Och då har vi en liten förbrukning och det är servo GX:en och det är DC-DC:n och det är MPPT-regulatorn och shunten som drar lite ur systemet. Mm. Men nu ska vi brygga kaffe och då vill vi sätta på den här igen då. Då går vi in och trycker på on. Den normalt sett är den alltid den här på, om man säger. Så startar den. Och där startar vi snart kaffebryggaren då. Yes. Det här kan man också göra via en VRM-portal. Ert system, det här är ju ert system om man säger så. Då kan man gå in och stänga av den här invertern med appen. Okay. Så det innebär att nu är jag på väg här och allting är laddat och allting är klart och nu är jag på väg att cykla hem och jag är så kaffesugen. Jag vill ha den här 10 minuter och då kan jag bara gå in, sätta på invertern och så startar systemet även på fjärr. Okej. Okay. Yes. Fräckt. Ja. Det är ganska svårt med en espressomaskin i sig med att det är en knapp man måste trycka på. Ja, men en vanlig kaffebryggare har fungerat. Då ser vi här hur mycket den drar, 11 bryggaren. Vi ser att det var uppe i 1443 watt som max då. Och där har vi då förbrukningen på den nedre där. Och det är ju ganska mycket, fast det är under kort tid. Men det innebär att den skulle ju dra 15, och skulle den gå konstant så ungefär 1500 watt per timme. Ja. Ja. Nu har vi en god kopp kaffe i alla fall. Ja, precis. Ja, du tar då. Ja, tackar. Alltid bra. Kaffemanen. Nu är vi i den fantastiska husbil, eller hur? Bakom dig så har du ekranskärmen. Ser du? Tada! Japp. Och sen under ena sängen här så sitter det en solcellsregulator till dampen på taket, en 130 och en 7515 till eran vikbara som ni har utanför bilen. Just det. Och här sitter det även multiplussen. Och på den här sidan så har vi ju ett 480 ampere timmars Scanbat litiumbatteri. Ja. Det är ju den största enheten ni har i bilen. Och sen har ni även
De andra batterierna sitter ju under golvet lite längre fram. Ja, men så här ser installationen ut. Och oh, precis som vi sa, vi har ju glömt att dra en snygg kabelslang till shunten, men det löser gott det. Ja, precis. Ja, men det var ju lite hastigt och lustigt det blev innan vi skulle åka på semester. Mm. Och där inne sitter även smart-shunten, säger jag. Yes. Yes. Och här under soffan så sitter det som kommer levererat från Detlefs, eller som kom levererat från Detlefs i vår bil. Det är ett styck 6-pack litium och ett styck 95 amperes AGM. Tillsammans så ger de 263 ampere timmar. Som vi precis sa så kommer det med ett 95 AGM batteri och ett litium 6-pack till den här bilen när vi köpte den. Vi har fått frågan varför AGM och litium tillsammans. Vi vet inte mer än att det som Detlef sa till oss, att det blir billigare för dem att leverera den här produkten med den setupen. Och därför. Men vi har ju planer på att byta ut AGM-batteriet mot ett 180 ampers litiumbatteri. Yes. Och det är ju någonting vi ska skissa på sen framåt hösten, vintern. För som vi sa, AGM:en tar ju en hel del stryk. Det gör det ju. Som det är nu i bilen så fungerar ju det AGM-batteriet som själva kraften tas ur och litiumen fyller på det som en powerbank. Så det vi vill göra är istället att sätta samma teknik hela vägen så att man har en stor gemensam bank istället för en liten blybank och sen litiumen som fyller på blybanken. Och vi har fått frågan av er hur batterierna är kopplade. Vi sa att vi vet inte, för att som sagt, det är nu vi får all informationen om hur det ser ut i bilen, i och med att det var lite stressigt innan vi skulle dra på semester. Så att Mattias. Ja, det är ganska enkelt det där, för det är en parallellkoppling rakt över. Vi parallellkopplar litiumen med litiumen och AGM-batteriet. Så allting sitter parallellt och det möjliggör ju mycket högre strömuttag ur själva batteriet. Paket. Ja. Ja, men klockrent, då har vi fått svar på den frågan. Det var lite frågor om MPPT-regulator kontra PWM-regulator. En solcellsregulator som har PWM, det står för Pulse Width Modulator. Och det innebär att det är en pulsladdare. Den laddar med pulser. Medan en MPPT-regulator som betyder Maximum Power Point Tracking, den optimerar spänningen på ett annat sätt. Och för att illustrera detta så kan man använda en vattenkran. Vi kan ju säga att själva vasken här är batteriet och det här är laddningen som kommer ur solcellsregulatorn. Nu skiner solen lite grann. Så nu har vi en laddning i. Så här funkar en PWM. Klipper strålen. Så här. För det är inte extremt effektiv laddning och litium gillar inte det så mycket. Skiner solen mycket och då blir det så här. Medan en MPPT-regulator, den fungerar så här. Här, nu skiner solen. Och den är hela tiden konstant. Mm-hmm. Strålen. Nu skiner solen mycket. Ja, då är strålen tjockare. Ja. Jag gillar det. Pedagogiskt. Ja. Ja. Till och med jag fattar det nu. Och där fick ni svaret varför vi stod i köket. Ja, tusen tack till grabbarna uppe i Jönköping på Scambat. De har gett oss förklaring på vad som finns i vår bil och även de här begreppen man kastar sig omkring med i husbilsvärlden vad det gällande teknik och el. Vi hoppas även att ni har fått rätsida på de frågorna ni har ställt till oss. De här grabbarna vet vad de snackar om mycket mer än vad vi gör. Inget snack om saken. Men det är en massa kul grejer som väntas nu inför höst och vinter. Ni hörde ju precis, vi ska ta och byta ut vårt AGM-batteri mot ett litiumbatteri till exempel. Ja, mer kul saker kommer hända, så häng med på den här spännande resan. Mm.